Nu ska vi få ta del av ännu mer energi. Vi ska få träffa Pamodo, sångare. Vi känner henne, eller hon är från gruppen Panetos, låtskrivare. Driver föreningen Love by Force, där du arbetar med människor med funktionshinder. Yes. Tjena, hej! Pa, scenen är din. Tack så jättemycket. Kan ni ge henne en varm applåd? Hon har hittills varit helt underbart här idag. Hörrni, hur mår ni? Mår ni bra? Jag hör er inte. Mår ni bra? Med en sån fantastisk dag så är det inte bara att prata om de som har varit och det som har varit. Men vi ska också fira det som är. Och Anneli gör ett fantastiskt jobb här. Och tillsammans med oss allihopa så tycker jag faktiskt att vi ska ge henne en varm applåd. Och för att visa henne ännu mer att vi älskar lika och olika. Och vi är här med den här kampen ska vi göra tillsammans. Så vill jag att ni ska göra med en tjänst. Jag vill att alla som sitter ner ska ställa sig upp. Alla ni som sitter här ställer upp. Och nu ska vi dansa och festa tillsammans med Happiness-gruppen. Ge dem en varm applåd. Nu ska vi festa hörni. Ni som sitter ner ställer upp. Och nu ska vi festa, okej? Okay? Happiness-gruppen, kom upp nu. Nu blir det inte så mycket pausa. Nu har vi pausat tillräckligt. Nu ska vi dansa, eller hur? Yes, nu ska vi dansa. Och maestro, musik tack. Kom igen nu, är ni redo hörni? Händerna upp i luften, jag vill se alla händer upp i luften. Är ni redo? Och så klappar vi. Kom igen happiness. Anneli på scenen. Kom igen nu, hej! Kroppen den skakar, när du ser mig hjärtat det backar. Fjärrar i magen, kärlek de skapar. Du kämpar emot men vet att du älskar mig. Jag är här för att visa dig vägen till fredens plats. Bort från misären, kasta hatet bort med besvären. Vi är här för att ge dig kärleken. Olika färger, olika världar, olika former. Kom igen nu! Olikheten är här för att stanna så. Älskar lika, älskar olika. Olika färger, olika världar, olika former och olika normer. Olikheten är här för att stanna så. Älskar lika. Klappa händerna, klappa händerna, klappa händerna. Kom igen nu, klappa händerna, klappa händerna, klappa händerna. Let's go, hey! Jag ska få dig att älska ikväll. Jag ska få dig att älska ikväll. Jag ska få dig att älska. Tack så jättemycket hörni. Vi kan slå er ner, tack så jättemycket. Yes, vilken underbar grupp. Nu så har vi någon av gänget här som ska sjunga för er. Du ska följa med mig här till mitten. Jag vill att ni ger henne en varm applåd. Den här sången är så vackert så. Varsågod. Jag vet att jag inte är någon skönhet eller så. Om du lämnar mig kan jag väl det förstå. För vad har jag att ge dig som ingen annan har? Du är ingen särskild, men du är underbar. Aldrig ska jag sluta. Thank you.
Men tackar. Happiness, Pamodo, Anneli Nordin.